Mitt namn är Andreas Savla och kommer från Simpel AB. Simpel hjälper företag med mötesrumsteknik och andra typer av tekniklösningar inom kontor och fastigheter. Idag är vi hos Eidra som nyligen flyttade in till sitt nya kontor i Stockholm. Här har vi fått förmånen att installera både mötesrumsteknik men även ljudlösningar, olika lounger, digital signerslösningar och annan typ av teknik i hela deras kontor. Vi har ju valt Genelec i det här fallet för att dels för deras enkla användargränssnitt när det kommer till smart IP-högtalare som går på Dante och är PoE-matade. Det har gjort att både installationen har varit enkel från första början att installera men även när vi driftsätter och konfigurerar allting skapar en bra totalupplevelse för kunden i slutändan. För att skapa ett enkelt användargränssnitt valde vi att installera ett styrsystem från Qsys som gör det lätt för Eidras anställda och backoffice att styra musiken i de olika delarna. Man kan bland annat höja volym och sänka volym såklart, men även byta ingångskällor. När dagen är slut då går alla preset ner till grundinställningar vilket gör att när de kommer tillbaka på morgonen därefter så spelas musiken med rätt volym. Både vi och kunden är otroligt nöjda med slutresultatet.